den har svalt. Satan. Så ska det se ut. Ska släppa i den. Det känns bra, det här känns riktigt bra. Det här är bättre fisk. Det här är bättre fisk! Oh, satan, han går! Vad satan har jag krokat i? Det känns som en jävla... Vad satan har jag krokat i för något? En 10 plus som kom nu. Oj! Det här är en bit. Den här är bra. Den bara står ju liksom. Kan inte göra något. Det är något djävulskt. Det var stort sådär. Den var fin. Jävlar. Den var fin. Åh, den är över 10! Satan! Och dra åt skogen! Nej! Vilket jävla as! Hur fan står den? Väger över 10 för fan! Helvete! Nu har jag adrenalin så in i helvete. Den är över 10. Fy fan, den är över 10. Fan, rullar. Trasig jävla rulle. Kom hit nu. Ja.
jävlar! Åh! Det här är en tia. Elva. Tio, elva. Så. Det vägde 11, 20, vad var det, 27 med vågsäcken. Och den är 112 centimeter, 110 centimeter lång. Alltså runt 9,7 kilo något. Men den är så satans grov alltså. Den är sjuk. Nytt PB också. Känns jävligt kul att få det på spin. Här är den fina madammen. Det är nytt PB och den, jag har inte räknat ut den. Minus vågsäck, men det är över 10 kilo. Och den är så fin. Den är så grov rygg och sån mage. Galet. Jag ska släppa i den nu. Galet. Yes!